börjar igen. Och det är dags att vi välkomnar vår kommuns styrelses ordförande Daniel. Ett varm applåd till Daniel! Välkommen! Arbeta du, varsågod. Varsågod, Husla. Härligt! Underbart! Fina Daniel! Kan du presentera till oss alla vem Daniel är? Varsågod! Ja, Daniel Droniak Nordqvist heter jag. Har varit gruppledare för Moderaterna i ganska många år nu och är kommunstyrelsens ordförande. Man kan väl säga att lite grann vår lokala politiska ledare om man vill det. Så att jag tillsammans med 6 andra partier styr i Huddinge nu den här perioden. 5 andra partier, förlåt. Ja, lite kort. Om du ska berätta lite om din barndom, så vad kan du berätta? En lite härlig minne, flera vill veta. Oh ja, min barndom. Det var ett tag sedan. Ja, visst. Ja, nej, men jag var väldigt sådär, tyckte det var väldigt kul och sporta mycket. Så jag höll på ett tag, höll på med 3 sporter samtidigt. Tennis och bordtennis, pingis och fotboll och sådär. Så att 2 äldre bröder som ganska tufft att vara yngst, men det finns fördelar också att vara yngst. Men jag hade växt upp med min mamma. Min pappa var frånvarande och hade en bra uppväxt. En fantastisk mamma som alltid gjorde allt för oss och satte sig själv sist. Hon har lärt mig väldigt mycket på det sättet. Jag växte upp i Mölndal utanför Göteborg. Ungefär som Huddinge, en stad lite förort utanför staden då. Nej, men mysigt område, trevligt, bra kompisar och sådär. Det sa alltid min mamma att det är bra att få bra kompisar med bra värderingar och så. Det, då har man gjort mycket gratis i uppfostran och sådär. Mm. Så helt otroligt. Ja. Och din resa genom politisk sekreterares jobb. Mm. Kommer den bana att du kom i Stockholm och din kommun. Kan du berätta lite om... Du är påläst. Du har stenkoll. Jag började jobba tidigare för Moderaterna efter att jag hade pluggat till civilekonom. Så jag pluggade ekonomi i Göteborg. Och började jobba för Moderaterna i Hallands län. Borta i södra Sverige. Och då sökte jag jobb här i Huddinge och fick det jobbet och då tänkte jag att det ska vara väldigt kul att prova på. Jag visste nästan ingenting om Huddinge. Förvisso bodde min pappa här ett kort tid innan han dog. Så att han bodde här i 1 år bara, men jag hade varit och testat på honom en gång bara. Så Huddinge var för mig ett hockeylag och ett sjukhus ungefär när jag kom. Jag visste inte alls att det, alla de kvaliteterna som finns i Huddinge med naturen och allt sånt där, är ingen aning om. Så att det var för 19 år sedan nu i år då. Så att åren har gått. Sen har jag jobbat med politik och försökt göra så bra jag kan för Huddinge sen dess då. Ja, precis. Och utmaningar fortsätter vidare. Ja. Till kommer vi fram med en ännu mer satsningar i Huddinge kommun. Mm. Du har en stor roll i Huddinge kommun. Och kan du berätta lite om din roll, dina satsningar, som då kan vi förstå lite mer? Precis. Man kan väl säga att min roll är lite grann att vara ledare för mitt lag då, som består av 6 partier. Ja. Det är lite grann, kan man väl säga, att det är Huddinges regering, våra partier, vi samarbetar ihop. Nu är det inte riktigt så heller, för man samarbetar väldigt mycket med alla partier i Huddinge. Men vi 6 partier har sagt att vi vill styra Huddinge tillsammans. Och då är det min roll som kommunstyrelseordförande att genomföra det vi har kommit överens om, de förslag vi har, och försöka komma överens om alla andra frågor och förslag som vi inte kunde veta när vi skrev vårt gemensamma program. Så det handlar om att leda Huddinge i vad vi tycker är rätt riktning på olika sätt. Och det är allt ifrån att vi vill att skolorna ska bli
bättre, eleverna ska lära sig mer, nå bättre kunskapsresultat, till att vi bygger ut nu i Kungens Kurva till exempel, som vi kommer kanske prata om mer om, och att vi bygger väldigt mycket bostäder i Hördinge. Vi försöker få unga Hördingebor att komma i arbete och få en bra start i livet, bara för att nämna något. Mm. Så att, vi jobbar tillsammans, vi sex partier, för att utveckla Hördinge helt enkelt. Precis. Och det är en så otroligt fin tidning, kanske fler än få som bor i Hördinge kommun. Det här är Kungens Kurva, precis så. Och då mycket mer än Nordens största handelsplats. Då kan vi se det själva Kungens Kurvas, som är mycket mer känd med köpcenter. Mm. Och apropå på den fantastiskt fin tidning som visar, då kommer vi fram med en otrolig enorm satsning. 4200 bostäder planeras i Kungens Kurva. Mm. Kan du berätta lite mer om den utmaningen av bostäder och sen hur tänker ni kring det här? Så varsågod. Tack, gärna det. Jag tycker det är kul att prata om Kungens Kurva, för det är precis som du säger ett väldigt stort handelsområde. Ja. Och det är många som tycker det är perfekt med Kungens Kurva som det är idag. Men i ärlighetens namn så tycker jag att Kungens Kurva kan vara så mycket mer än att man bara kommer dit med bilen, köper sin billig bokhylla på Ikea och kanske en tv eller vad det kan vara, och sen så kör man hem igen. Och där tycker vi att det är ju 20 miljoner besökare i Kungens Kurva varje år, så det är ett fantastiskt område. Men vi tycker att det går att göra mycket trevligare än de här stora köpladorna som finns där idag. Och vi vill att det ska bli mer stad i Kungens Kurva på olika sätt. Och då är det ganska mycket saker som händer just nu där vi planerar för att det ska bli en stad. Det är ju allt ifrån att det ska gå och röra sig i området med cykel och gå. Idag vågar man knappt röra sig i området, utan det är bilen som är väldigt dominerande. Yeah. Så att det ska bli ett område med nya vägar, gång- och cykelbanor, parker och grönområden. Så vi bygger upp den typen av kvaliteter. Men sen behöver vi också, det är väldigt mycket parkeringsplats i Kungens Kurva idag. Vi behöver liksom bygga mycket tätare och få mindre butiker att etablera sig. Mm. Och det här som du pekar på i bilden som är väldigt, väldigt kul att kunna jobba med. Att det blir bostäder i Kungens Kurva. För idag finns det faktiskt inte en enda bostad i Kungens Kurva. Jag tror att Kungens Kurva idag har väl ganska mycket turister faktiskt som kommer. Ja, jag vet att man kommer från hela Norden och handlar där. Men jag tror att det kan bli en mötesplats för väldigt mycket fler. Till exempel har vi sagt att vi håller på med en idétävling nu. Där vi vill att det ska bli... Vi har varit ganska kaxiga där. Jag tror att vi har sagt Skandinaviens största äventyrsbad, spa och den typen av kvaliteter. Det tror jag kan locka många att besöka Kungens Kurva. Men vi vill också ge möjlighet för folk att bo i Kungens Kurva. För bostäder är bra på många sätt, men det är också bra för ett område, för då rör det sig människor i området. Idag är det helt dött på kvällar och efter stängningstid i affären, så händer det ingenting. Så vi behöver liv och rörelse, och det i sin tur gör att vi behöver restauranger, kaféer, skapa en liksom mysig miljö i Kungens Kurva. Det tror jag vi kan göra. Det här projektet nu handlar ju om egentligen det område som är mellan Heron City och Citygross. Det är idag ett grönt område egentligen. Ja, precis. Så att man tänker inte på det, men ungefär ett halvt Hammarby sjöstad tänker vi att det ska kunna bli mitt inne i Kungens Kurva. Så det är ganska mycket bostäder också. Hur tänker ni lite mer kring cykelvägar? Säkerhet kring gåvägar och samtidigt de som har barnvagn, vi ser seniorerna. Så hur tänker ni lite större? För att ibland i Hördinge kommun, det skapar lite mer besvikelse att byggnader som kommer att byggas, men säkerhet glömmer bort för de vanliga folk som kör inte bil. Mm. För att en del av folk tycker att man måste tänka mycket mer hållbart och cykla och gå. Men det blir lite mer satsningar på bilvägar, hur bilarna ska köra och komma in. Mm. Hur tänker ni
kring detta? Precis som jag började med att nämna där, så vill vi ju förändra området till ett bilburet område, till att man ett gång- och cykel och också kollektivtrafik. Vi planerar ju en spårväg som går rakt genom området. Ja visst, vi kom fram med det. Och det hör ihop. Det hör ihop. Och du var ju där, förstod jag, i dagarna och testade cykelbanorna, och det kanske inte var det roligaste området att cykla i idag, men vi har ett helt program för hur vi ska bygga ut cykelbanorna och vägarna in i området, så vi gör kvarter med cykel- och gångtrafik som står i centrum mycket mer, så att det är så svårt att beskriva vad vi tänker där, men om man tänker sig ett område som idag är som imorgon kommer att vara helt annorlunda, ja. Där det ska gå och röra sig, man ska inte behöva bilen för att åka till Kungskurva. Jag skäms ju själv, jag bor ju ganska nära Kungskurva, jag åker ju bil dit istället för att cykla. Det är ju helt onödigt och väldigt dumt, men det beror ju nog på att det idag inte är gjort för cykel. Kanske på grund av att du har så mycket att göra, du måste hinna också, eller hur? Du ska inte ha dålig samvete. Du kämpar allt för oss alla, så man måste hinna med allt mot det tajta mot dig. Jag får skylla på det alltså. 155 000 kvadratmeter mark kommer bli satsningen för i Kungskurva för bostäder, och 10 000 personer förhoppningsvis kan flytta in i cirka 4 200 lägenheter. Det kommer bli verkligen en utmaning för Huddinge kommun. Och då undrar jag hur den kommer påverka andra del av kommunen. Det där är en väldigt bra fråga. Det kan man ju bara egentligen spekulera och gissa kring. För det första kommer ju väldigt många Huddingebor och andra få en bostad. Det är ju det kanske viktigaste av allt ändå, att man får någonstans att bo. Men sen är det klart att lyckas vi få ett sånt här attraktivt område, det ser ju rätt häftigt ut på bilden, det får man ju säga. Med den här parken i mitten då. Och därtill så kopplingen till naturreservatet som idag inte är så tydlig där, det kan ju bli en helt fantastisk naturstad av det här. Jag tror att det är bra för Huddinge på många sätt, men framförallt är det bra för ett sånt fint område som Kungskurva, eller attraktivt område som det är, att ha chansen att göra någonting som egentligen är mycket mer än bara bilar och volymhandel. Kommer ni satsa lite mer i er planering kring hallar? Naturligtvis det ska bli någon sporthall och samtidigt genom kultur. Hur kommer det är jätteintressant. Jag fick förfrågor på Facebook message. Många undrade hur kommer det bli med det? Och det är ju det som är fördelen när man är en kommun som växer så starkt som Huddinge, att det gör ju att det finns utrymme för kultur och för biografer, teater, alltså den typen av inslag. Var exakt det blir, det är lite svårt att säga. Vi tror ju mycket att Flemingsberg kommer vara en knutpunkt för mycket av kulturen också. Men även i ett sånt här område, om man tänker 4 000 bostäder och 10 000 människor, det är som en liten svensk stad, eller en ganska normal liten svensk stad. Så det kommer finnas utrymme också i Kungskurva, och vi behöver satsa på det också, för det är precis som du har sagt många gånger att det är någonting som vi får igen många gånger om också, att människor är aktiverade och gör någonting vettigt och kreativt. Och samtidigt, jag tycker att det kommer fler jobb också att bo på den satsningen. Precis. Och där tror jag ganska många, och det är någonting som vi diskuterar med de som vill satsa i Kungskurva. Vi vill att de ska anställa från Huddinge och från vårt närområde. Och här i Vårby, Masmo, är det jättemånga som har nära till Kungskurva. Det är en jättemöjlighet för ungdomar som jobbar inom serviceyrken. Det är massor med jobb som inte kräver att man har en jättelång utbildning, utan man snabbt kan komma i arbete. Så det är en chans för oss att använda oss av den attraktiviteten som är i Kungskurva och få fler unga huddingebor att få ett arbete. Det är möjligt. Helt otroligt. I slutet av april fick du vara med och underteckna ett historiskt avtal om att förverkliga Spårväg Syd.
Fantastiskt! Ja, vad kan du berätta om den här? Ja. Hur den kommer också påverka från Älvsjö. Mm. Från Flemingsberg börjar, eller? Från Älvsjö. Flemingsberg. Flemingsberg börjar. Och så berätta det här med spårvägshuvud. Ja, det är jättekul naturligtvis. Och det var mycket arbete och mycket diskussioner innan vi skrev på det avtalet. För det innebär ju att staten och Stockholms läns landsting och Stockholms stad, alla tror på Huddinges utveckling och alla vill ge Huddinge chansen att växa och bygga bostäder och så vidare. Så det var ju fantastiskt bra signal för Huddinge också. Spårvägen kommer innebära att det kommer att vara väldigt mycket fler som bor i Huddinge. Vi har lovat ett stort antal nya bostäder som vi ska bygga i Flemingsberg, här i Vårby, i Kungens Kurva, i Segeltorp, längst hela sträckningen. Vilket kommer förändra, tror jag, mycket i grunden Huddinges struktur. Vi kommer bli ett halvt Huddinge till ungefär. Och det är ganska spännande. Dels naturligtvis att det blir lättare att ta sig mellan Flemingsberg och Vårby till exempel, till Älvsjö. Det blir liksom ett nät i kollektivtrafiken när man gör en förbindelse på tvären på det sättet. Det är lättare liksom att ta sig fram. Idag är det lätt att ta sig in till stan ofta, men inte mellan olika delar. Det här kan ju sen bli att man bygger vidare och det blir mer spårväg. Så att det tror jag är också väldigt viktigt. Så det är viktigt. Nu skulle jag säga, fler som får chansen att bo och jobba i Huddinge och lättare att röra sig. Och samtidigt det påverkar den nu kan man säga miljö som håller på att skapa där. Ja. Själva fler kommer och så passerar där och så lättare kan bo där och sen jobbar i andra del av kommundelen. Exakt. Det här området går inte att utveckla. De hör ihop. De hör ihop. Spårväg och Kungens Kurvas byggnaden och samtidigt alla andra områden som börjar ni bygga hör ihop. Ja, så, verkligen. Så, men hur många år har ni kämpat för det här? För jag tycker kanske en månad eller? Ja, vi startade ett snabbt beslut. Ja, nej. 15 år kanske? Ja, något sånt där. Ja, visst. När jag var ny i Huddinge, det är 19 år sedan, då pratade man om en spårväg som en vision väldigt mycket. Att det här kanske inte kommer förverkligas, men vi vill det här och vi tror att det är bra. Men sen har det successivt liksom blivit, vi har kommit närmare och närmare. Och nu med den här Sverigeförhandlingen som det heter, så lyckades vi ro hem det. Så att det är ett lång tid och det kommer ta lång tid innan spårvägen är klar också. Det ska man komma ihåg. Just det, den är bra fråga. Ja. Så hur ska alla invånare ha tålamod att se när ska ni börja och när kommer det bli slut och när ska ni inviga? Vi väntar på invigningsfesten. Ja, den väntar den gärna, så berätta lite till oss. Ja. Har ni kommit fram någon datum eller kan man inte säga exakt när börjar? Nej, 2024 börjar den byggas om vi inte lyckas få den tidigare lagd. Vi kommer jobba jättehårt i kommunen med att se om vi kan få den ett eller två eller tre år tidigare kanske. Men ni får handla fortfarande? Det är en förhandling som vi kommer att ha med landstinget och staten. Precis. Och kanske till och med säga att nej, men då kan vi skjuta in våra pengar lite tidigare och så kan man börja tidigare. Det hoppas jag, men det vet jag inte om vi kommer lyckas med. Och sen tar det ju ganska lång tid att bygga en spårväg på det här sättet. Man kommer bygga i etapper, så att vi kommer nog vara en bit runt 2030 innan. Men byggnader för Kungens Kurva kommer börja först. De kommer börja före, ja. Flemingsberg redan har börjat. Huddinge centrum också. Precis. Har börjat. Och alla de här byggnaden hör ihop med varandra. Ja. Har jag förstått rätt. Alltså. Så det är Huddinge centrum bygger. Flemingsberg också bygger. Mm. Snart kommer bli Masmo också bygga. Ja. När börjar med Kungens Kurva? Detaljplanen är faktiskt i full fart nu, så att det tar ju mycket tid att planera för det är så mycket saker som ska funka i ett sånt här område. Men det man har sagt är att de första skulle kunna flytta in kanske 2021 eller något sånt där, så att ja, det kan kännas långt till det, men det är inte så långt när det gäller ett sånt här stort projekt egentligen. Så att vi håller tummarna att allt går bra, att
planen fungerar. Och att, för vi, det är inte bara att bygga bostäderna, utan vi bygger, precis som du är inne på, samhället ska ju fungera som helhet för att det ska bli ett trevligt område också. Mm. Tack för att du finns. Tack. Tusen tack för att du kämpar vidare för allt bästa för Huddinge kommun.